Right. Superior TV är tillbaka igen efter att ha haft massor av klipp som är efterhand. Eller som kom, spelades in under Elmi och kommit ut i efterhand. Men nu är vi här igen, lite semi-live som vi först sa att det skulle vara. Och det är Micke. Pierre. David. Och David, det är han som är the magic man. Det är han som gör allt grovjobbet med att filma allting och redigera allting och mycket mer också. Så att det är han vi har att tacka för allt det här, så att när ni kommenterar så har ni i alla fall ett ansikte nu. Men vi är här nere i Skåne, eller jag är nere i Skåne. Och Wangan Meet är imorgon. Förväntningar, Pierre? Bara att det inte är jättedåligt väder, annars så har jag... Jag förväntar mig inte så mycket i och med att jag vet om hur pass bra det var förra året. Mm. Men förra året var det dåligt väder, tyckte ni att det... Nej, men det var två träffar förra året. Ja. Första gången var det dåligt väder, det var ingen hit alls. Andra gången var det perfekt väder och perfekt med folk. Det var jättebra. Årets bästa träff, utom tvekan. Okej, okay. Kommer du ihåg den första eller andra? Ja, jag kommer ihåg båda två. Första var ju kallt och lite där regn hela tiden. Och för det var den vi var, du var nere och filmade. Det var den första, det var kallt och regn. Och ändå var det en ganska skaplig träff, trots att det var... Det var ju inte så många som... Det hade varit anmält 100 bilar om det kom 30 kanske. Men det var väl trevligt, det var bara synd för de som hade åkt långt, tyckte jag. Mm. Men i år så är förväntningarna ännu större, och om inte vädret kommer att ställa till det så... Kommer det förmodligen att vara en 150-200 bilar snackas det bra. 160 bilar anmälda, och då har inte vi CPU-bilarna anmält oss. Nej, och det vi ska gå in på nu är, vad kommer vi göra där nere? Vad kommer vi göra förutom att som under Elmia var på plats och att jag och Pierre bland annat går runt och gör inslag och pratar med folk och det? Mediedelen. David, vad tror du? Ja, ni tror att det blir ungefär reportage, inslag, features? Ja, det blir det. Jag försöker göra en helhetsfilm och allting med och sådär. Absolut. Pierre, några jokrar i leken? Nej, det är det här filmen foto och kanske det som vi verkligen bara tycker är speciellt. Ja. Inte någonting för skojskull, för som ni märkte med Elmia, vi har jättemycket material och vi har nästan lika mycket kvar. Ja, det finns mycket kvar. Menar, vi har nog minst lika många filmer kvar. Som vi har redan fått ut, ja. Och vi gjorde väl en checklista och då hamnade vi väl på en 25 projekt eller runt någonting. Vi får ju kanske sålla i några där, men runt 20 kanske. Och Wangan Meet är bara en dag. Och som sagt, det kommer mycket bilar, men vi ska försöka rikta in oss. Vi gör en allmän träffbevakning och sen så specificerar vi oss på vissa bilar. Tycker jag i alla fall. Ja. En sak som är ny, som vi kommer prova nu, det är att förutom som väl tänkt i Elmia, att jag och Pierre och ibland gästtryckare ska sätta betyg på bilarna, så kommer vi ha lite jury med oss. Och de kommer gå runt, de kommer kolla på bilarna och vi kommer försöka att sålla ut så vi får en topp 10. En 10 of the best, som de kallar det i Japan, väldigt mycket på mässorna där. En 10 of the best, och så kommer de få en feature på topplaceringarna av David och Superior Media. Och bli omskrivna i bloggen om de kvar i topp 10. Så det är det som är nytt. Och... Så ni som blir utvalda bland de här 10, det är film, det är foto och det är omskrivna i bloggen. Så det är inte illa, det är inte illa. Det är från inte på någon annan vanlig träff ni åker på. Alla de här pokalryttarna som åker dit från sån här liten pokal. Det här måste vi förstå, det är mycket större än så här. Ja, men fortfarande så ser vi allting det här som att allting är på prov, allting är fortfarande för underhållning framförallt. Och väcka lite liv. I, jag ska inte säga hobben, men väcka lite liv i det här med JDM, att få ut det ännu mer. Så... Jag vill ju visa att, för vi har ingen specifik JDM-träff nu för tiden som bara riktar sig till japanska bilar. Då har vi Wangan Meet. Folk tittar ner lite på utomhusträffar, bara för att de inte är inomhus. Det vill jag ändra syn på, det tycker jag faktiskt. Ja, men jämför Elmia och jämför Vallåkra. Folk skiter i Vallåkra just för att det är utomhus. Ja, men det är ändå så dåligt väder, vi orkar inte bli pallar. Vallåkra är mest Volvo, känner jag. Vi ska inte prata om Vallåkra, jag skiter i Vallåkra just nu. Men inomhus versus utomhus, en dag versus en hel helg. Ja. Det är ett annat diskussionsämne. Är det någonting mer du vill avsluta med? Pierre, visa vad det händer. Man kommer ner till Skåne. När man kommer ner till Malmö, så måste man åka med mig.
och käka världens godaste glass. Och dyraste, varför? Ja, ja, men det smakade så... Vi kom fram till... Eller, kanelglass, den är så god som ni anar inte. Alltså. Ja, den är jättegod, men alltså, uff, som Helena och David Sambo kom fram till så... På 4 förpackningar av den här supergoda glassen... Två förpackningar kostar en Stockholmsresa, men det skiter jag i. Ja, åka till Stockholm och vara sugen på glass, det hjälper inte mig. Det är helt bisarrt. Så jag tycker att vi hugger in på sushi vi har här nu och vi softar ner för imorgon blir fullt av oss. Ses imorgon. Nej.